det är inte sant, har ni vunnit SM-guld i något? Min farsa trodde inte det var sant, liksom, gick runt och skröt om det där. Ja, men tjenare! Välkommen! Mitt namn är Staffan Grindahl och jag och mitt lag vann guld i Tips SM 2019. Tips SM-guld-diplomet. Man går ju liksom in i det som att man är och spelar en turnering. Nu ska vi vinna det här, som att tävlingshjärnan går igång liksom. Jag har visat prov på exceptionella kunskaper och insatser inom ett av livets viktigaste ämnen. Man har ändå ett SM-guld på meritlistan, det är liksom sjukt stort. Och tillsammans med liksom mina bästa polare. Varenda match man sitter och kollar på blir spännande. Och framförallt om man spelar liksom tillsammans i sitt lag. I vår gruppchatt så är det liksom, oh, nu satt den tvåan, eller nu händer det där. Men det är väl en av killarna i laget som har 13 rätt, så han har gett en liten present till sportbaren här. Det roligaste med Tips SM ur liksom bettingperspektiv är ju att alla spelar på samma villkor, så att det blir verkligen den som spelar bäst vinner. Men jag tror vi lärde oss att det var viktigt att inte ge upp. Man ligger någonstans där i mitten och så tänker man så, ja, den här säsongen är körd. Men sen räckte det med en bra lördag. Och då var vi med där uppe.